Och då är vi framme här nu vid att Kronofogdemyndigheten på nytt ska fatta ett beslut. Det beslut vi hade här borta, det var beslutet att gå vidare med processen och starta utredningen för att se om det fanns utmätningsbar egendom. Nu är vi framme vid beslut om utmätning. Det vill säga det slutgiltiga beslutet om man ska utmäta den egendom man nu har hittat i utredningen här. Och då kan vi börja med att säga att om det vid utredningen framkommer att det saknas utmätningsbar egendom, det finns ingen utmätningsbar egendom, ja då beslutar KFM att inte gå vidare med utmätning. Men om det vid utredningen framkommer att det finns utmätningsbar egendom, då ska KFM besluta, Kronofogdemyndigheten alltså, besluta om att gå vidare med utmätningen och genomföra utmätningen. Det vill säga ta egendomen, den utmätningsbara egendomen, i anspråk för att kunna sälja den, för att få in pengar så att borgenären kan få betalt för den fordran som man har. Det är dock så här att det ska fattas ett beslut om utmätning enbart om man gör bedömningen att när vi sedan säljer den här utmätningsbara egendomen, då blir det ett överskott som kan betalas till borgenären efter att vi har gjort avdrag för kostnaderna i samband med utmätningen. Och de här kostnaderna kommer jag till allra sist faktiskt här. Efter sliden om utmätning så pratar jag om lite processuella regler, det vill säga att det finns de på vägen här som tar lite betalt. Och de ska ha betalt först då. Men beräknar man att det kommer bli ett överskott som täcker tillräckligt stora delar av B:s fordran, ja, då ska man gå vidare med utmätningen, inte annars. Det här framgår 4.3. Det var det lilla korta om KFM beslutar. Så ska vi snart gå vidare med KFM utmätning.